tjejer vill ha män som vet vad de gör och som tror på det de gör. Jag förlorade min älskade Lisbeth. Det finns 3,5 miljarder fucking brudar ute och du deppar ihop med vännerna. Fucking nerd, kör fucking Ragnhildsrepliker, fattar ni? Ska vi få ligga ikväll? Killar, släpp ut det! Ska vi få ligga ikväll?